Trevligt folk är ett uttryck som har levt med oss Borlängebor sedan 2010. Nu vill vi blåsa nytt liv i det. Vi vill få fler att identifiera sig med trevligt folk. Vi vill visa att vi bryr oss om varandra och det som händer i Borlänge. Det är tillsammans vi övervinner utmaningar och får ett Borlänge som växer och utvecklas. Ett bra sätt att möta utmaningarna vi har är att berätta om allt det goda som görs. Låt oss tillsammans lyfta fram och hylla alla Borlängebor som gör Borlänge till en ännu trevligare stad. Vem vill du hylla? Tagga den personen på Instagram. #trevligtfolk.